Vi ska skapa ett klimatdiagram och vi börjar med att markera data vi ska använda, men också rubriker både i kolumnen och raden ovanför. Därefter går vi till infoga och infoga diagram. Vi väljer det lägsta alternativet, stapel och linje. Och vi går vidare. Här ska vi välja dataserier i rader, eftersom vi har serierna så här, nederbörd och medeltemperatur på rader. Vi har första raden som etikett, det är alltså månaderna, och första kolumnen som etikett, det är alltså nederbörd och temperatur. Nu börjar det redan se bättre ut. Nu har vi det problemet att vi har samma skala för både temperatur och nederbörd. Nederbörden är maximalt 350 och det betyder att temperaturvariationerna ser väldigt småskaliga ut. Om det är så att du har fått staplar och linje på fel sätt, det vill säga att staplarna skulle visa nederbörd, så gör du så här. Du klickar på endera nederbörd eller temperatur och byter plats. Vi ska lägga till en skala och vi klickar en gång för att markera temperaturlinjen och dubbelklickar för att få fram dataseriedialogen. Vi väljer sekundär och vi kan redan här välja att linjen ska vara lite tjockare. Och nu ser klimatdiagrammet ut precis som den ska.